This could be your uppgift 5 då. Skriv med egyptiska talsymboler. Hur skulle du skriva 14 egyptiska, Christopher? Oj, oj, oj. Okej. Okay. Hur blir det? En kulle. Okej. Okay. Jaha. Får man ha också streck och sen en kulle? Mm. Ja, det går bra. Bino då? Mm. 253. Vad blir det? 20. Ja, det går bra. Men det är 200. Oj. Nej, jag vet inte vad det är. Så, vad bra. 1, 2, 3. Se. 2084. 1000. Där vi skriver. Rita. Här är som en flagga. Oj, oj, oj. Skulle aldrig klara det. Mm-hmm. 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och sen 4. 4. Och det? 12 000. Du måste ha 10 000 först. Mm. Ja, ah, just det. Aha. Nej, på andra hållet. Ska vi sudda en liten stund? Vänta, Annika. På andra hållet. Okej. Okay. Nu får du rita en gång till. Så jag ska börja med 9, eller? Ja, men det på andra hållet, inte på så. Jaha. Ja. Precis. Okej. Okay. 12 000. Just det. Sen, 300. En snäcka. Två. Som är nästan 9, va? 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det blev bra.